Hej allihopa! Idag hade jag faktiskt tänkt att göra en seriös provsmakning utav Pepsi och Cola. Jag har ju druckit ganska mycket Cola och Pepsi nu, men nu tänker jag genomföra det här testet. Testet går ut på att vi har hällt upp här då 3 glas med Pepsi och 3 glas med Cola. Och jag vet inte vilket glas som innehåller vilket, så att säga. Och sen har vi, Hanna har en lista, det är hon som filmar, och jag har en lista, det är exakt samma lista. Fast Hanna har svaren på vad som är i glasen, det har inte jag. Sen har vi döpt de här glasen till olika saker så att vi lättare liksom kan veta vad det är i glasen. Men vi börjar här med, jag hoppas inte är någon som funderar fortfarande på hur tävlingen fungerar. Så att jag börjar helt enkelt med hjärtglaset här. Det är det här som är hjärtglaset, det är ett stort hjärta på. Då ska vi se här. Jag tror det är Pepsi i den här. Tror jag. Är det någonting som fattas? Varför tror du det? Varför? Jaha. Det är väl mycket för att det smakar Pepsi. Pepsi har ju typ ingen bismak som Coca-Cola har. Så jag tror just nu att Pepsi är det glaset. Så har vi nästa. Sätter det där så länge. Då tar vi blomglaset. Det är det här glaset. Ska vi se. Jag tycker det smakar typ samma. Jag chansar på Pepsi. I det glaset också. Det är bara Hanna som vet de rätta svaren. Så det är ganska kul. Här har vi det blåa glaset. Jag tror det är Coca-Cola i det här glaset. För att den hade en bismak. Och Anna gör så här hela tiden. Och då, kan du inte fråga istället? Vad då för bismak? Hur smakar det för... Ja, kan du förklara för oss? Vad ska man säga? Det är väl någon lite syrlig bismak efter Coca-Cola. Jag vet inte hur man kan beskriva, men den sätter sig. Pepsi har en smak som är lite mer söt och som inte håller sig kvar så länge. Ska vi se, sen har vi indiska då. Då borde det typ vara Pepsi en utav de här. Och Cola är 2 stycken om jag har rätt här. Den här är den. Vad svårt. Jag tror jag väntar lite med indiska. Den var jättesvår indiska. Då har vi finglaset här. Jag tror faktiskt finglaset är Cola. Skulle du säga att det är svårare att känna nu när du har smakat på så många innan? Att det är svårare att känna skillnad än i början? Alltså det roliga är typ att när man vet vad det är för förpackning så känner man att det här känner jag ju skillnad på. Men nu när man inte vet någonting så det är jättesvårt. Men Coca-Cola är detta, tror jag. Jag trodde att jag kunde liksom avgöra snabbare, men det verkar vara svårt. Det här är ett senapsglas. Och det är anledningen till att det heter senapsglas är att man har haft senap här i. Och sen har man diskat glaset. Noga. Ja, noga. Det ska nog inte vara någon senapssmak. Men alltså om jag har rätt här nu. Och jag tror kan att det är Pepsi. Då är nog det här Cola.
Nej, det här är Coca-Cola. Indiska är Coca-Cola. Hur många minuter har du filmat? Och vad är senap? Det är Pepsi. Vi har hållit på med det här i 5 minuter och 28 sekunder ungefär. Jag ska bara, sista smakprovet bara. En liten snabb smakning här. På alla? Ja. Skulle du säga något? Nej, jag undrar om du vill ha vatten. Nej. Nej. Finglaset sa jag var Coca-Cola. Jag står nog fast vid det. Vad var det? Ska vi se. Finglaset, indiska var Coca-Cola. Sen sa vi att blåglaset också var Coca-Cola. Svårt. Det här är jättesvårt. Nu tycker jag typ att det smakar Pepsi. Vad jobbigt. Det här var Pepsi, trodde jag. Nej, det här ändrar vi. Vi ändrar nu. Jag har gjort fel här. Blomglaset är Coca-Cola. Blomglaset är alltså Coca-Cola, tror klassen. Sen tar vi blåglaset, det är Pepsi. Det var bra det att jag gjorde en extra smakning här. Hjärtglaset sa jag var Pepsi. Svårt. Det är liksom finglaset här. Det får inte bli för lång film. Nej, jag ändrar på de här två. Hjärtglaset är Coca-Cola. Hur kommer det sig att du ändrar dig? Ja, alltså jag vet inte. Jag var nog för snabb. Man måste nog smaka på dem flera gånger liksom för att kunna vara säker. Nu ska vi se hur många cola har vi här. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja, jag tror jag är klar nu. Ja. Ja, nej, vi ska ha med. Nu kan jag hålla kameran. Ja, men det är ju inte så snyggt det här i filmen. Ja, men du ska sätta det där. Ja, du kan klippa bort det här. Nej, det ska vi inte alls det. Vi ska inte klippa bort någonting. Du är jobbig nu, Hanna. Du förstör ju hela upplägget genom att säga att man ska klippa bort massa grejer. Ja, jag tycker ju då att man inte ska dricka vare sig cola eller Pepsi. För det är inte så nyttigt vare sig för kroppen eller tänderna. Ja, nu får vi klippa bort det. Men här kommer i alla fall resultatet. Och nu ska du jämföra här. Jag är lite ledsen att du ändrade dig. Nej. För hjärtglas, det var nämligen Pepsi. Nej. Som du trodde från början. Nej, för ett fel. Blomglas. Jaha. Det var också Pepsi som du trodde från början. Nej. Blåglas, det var cola som du också trodde från början. Nej. Men tyvärr ändrade sen till Pepsi. Däremot, nu ska vi se. Indiska var Pepsi. Du trodde det var Coca-Cola. Finglas, det var cola. Du trodde det från början men sen ändrade du tyvärr till Pepsi. Och senapsglas var cola och du trodde det var Pepsi. Så, ja. Här kan du se. Nej. Resultatet. Nej. Det gick sådär. Det gick sådär. Jag hade väl inte sett ändå rätt. Eller? Eftersom du ändrade dig så nej.
Jaha, om vi säger att om jag inte hade ändrat mig. Om du inte hade ändrat dig hade det gått betydligt bättre, så kan vi säga. Ja, vi låtsas nu att jag inte hade ändrat mig här nu. Jag ändrade mig 4 gånger. Ja, det var dumt. Ja. Och då betyder det alltså att jag hade haft 4 rätt. Ja, det hade ju varit bra. 2 fel bara. Ja. Jaha. Alltså nu sammanfattar jag det så här då. Nu får du filma. Ja. För det är jag som ska sammanfatta, inte du. Ja, det har inte smakat någon cola. Nej usch, nej, jag tycker inte om cola nämligen. Då sammanfattar jag det så här att om man ska göra cola-tester, då ska man inte ändra sig som jag gjorde, utan då ska man stå fast vid det man har sagt från början. Och jag tyckte det man har lärt sig av det här cola-testet är att jag tror det är mycket svårare. Liksom, om man ser de här 2 flaskorna och dricker ju flaskorna, då tänker man att det är Coca-Cola liksom, det är självklart smak, och Pepsi, det är självklart att det smakar Pepsi. Men nu när vi har gjort det här testet, jag i alla fall, om jag får tala för mig själv, så tycker jag inte alls att det är så självklart längre efter jag har gjort det. Så det är nog mycket att vad man ser och dricker som liksom hör ihop på något vis. Så kanske om jag hade hällt i någon brun saft också som hade tävlat någon tredje alternativ? Nej, det hade inte men ja, det kan ju vara någonting bara idag. Liksom att det är någonting bara idag, jag vet inte. Du skulle ha kört på din första tanke. Ja. Då hade du bara haft 2 fel. Ja, då hade det gått mycket bättre. Ja, jag tror det. Om man gör sådana här tester, man ska inte ändra sig. Nej. Ja... Det är jättepinsamt att lägga upp på bloggen, men jag gör det ändå bara för att Vi kan ju göra en omtest om några veckor. Ja, omtest. Då ska jag förbereda mig. Och jag måste ju säga det att jag kanske har förstört det lite genom att jag har druckit så mycket cola för innan. Men jag vet inte. Om det är en person som inte gillar cola som Hanna och gör ett sånt här test, då kanske... Då måste det vara mycket mindre i glasen. Mycket mindre. Men du kanske hade lyckats bättre än jag. Usch vad pinsamt. Det är mycket bara för att jag ändrar mig. Ja, men nu är det här klart i alla fall. Och jag får tacka så mycket för att ni tittar. Och jag hoppas att ni inte är allt för hårda i er bedömning i hur jag bedömde detta. Och sen vill jag tillägga att det finns mycket annat man kan dricka förutom cola och Pepsi. Tack så mycket. Ja, det är så bra. Hej då. Hej svejs.